En stund i skogen. En höstdag med sol så svag. Skriker ändå mina fötter. Efter en stund i skogen kunna gå. Och jag får en stund titta på träden då och då. Roddbåtsljud. Ett havs vågor skapar roddbåtsljud vid sin färd in över en strand. Jag befinner mig i en jordens stor eka, men ändå på land. Vid årorna sitter vinden, och den ror en i rymden. Liten planet där vi bor. Pupill, fullmånen, pupillen i nattögat. Grodan, en liten groda hoppade upp ur sjövattnet och gömde sig i en fuktig urbergsspricka och kunde leva en stund till på jorden. Visar ingen tid. Fullmånen, nattens runda urtavla, visar ingen tid. Kammar strandens klippor med tysta och genomskinliga vattenblixtar
kammar solen uppifrån och nedåt strandens varma klippor bakom min rygg. En mygga. Jag tyckte att jag såg en mygga dansa under några höstlöv på ett träd. Men så kom det en fågel och då försvann myggan. Ytan, en spegel. En dag ser jag att årstider byggt en vattenspegel. En ännu kall och stilla vårpöl i skogen. Ytan, en spegel för solbrunt gräs och träden runt omkring. Träden verkar ordna grenarna inför det sommargröna i vår natur. Blå strimmor på vattnet. Om några timmar är det mörkt. Tack för dagen, du vackra urtidstrakt. Tack för att du tittade och lyssnade. Jag heter Halvor Paulsson. Hej då!